Här är mitt råttrum. Det är soffan jag brukar ligga i på dagarna när jag kommer hem från jobbet och data och sådär. Där är tjejernas bur. Hej tjejer! Här är alltså mina råttors tummelplats. Hej tjejer! Ja. Vi ser. Skåp med lite råttprylar i. Där är min råttbarriär. Jag klarar inte av att stänga dörren här för det blir så kvavt då. Så där är en råttbarriär som jag har satt tejpat kartonger och grejer på så att det inte ska vara så lätt att komma över. Den stoppar alla mina råttor utom ibland Aries. Här är killburen. Sen har jag en bur just nu med pseudokarantän i.